Hej på en dagens video. Idag tänkte jag testa en så sjuk grej. Jag såg att Therese Linge hade gjort så här 100 lager nagellack. Jag såg att Thomas Akelius hade lagt upp att han gjorde 100 lager mascara. Inte riktigt min grej, någon av de där två. Jag vill inte göra samma sak som de har gjort. Där tänkte jag testa 100 lager foundation. Det är så jävla sjukt. Jag håller på att tvätta mina beauty blenders just nu. Och testa att de är tvättmaskinen jag håller på med. Liksom, gör en vit av det. Så därför har jag min lilla husets beauty blender. Och de har klippt den. Ja, lite konstigt. Så tänkte vi börja med de 20 första lagrena. Vi använder aldrig foundations. Frågan är vilken man ska ta, för att jag vet inte vilket som är bra, vilket som matchar min liksom, hair color. Eller hair nu, eller hår. Vad säger jag? Jag kommer börja använda mig av Rimmels Match Perfection Foundation. Sen byter jag sen till någon annan foundation när jag är snart slut. Jag tror att det är den här som är liksom min bästa. Så att jag vill inte sluppa den. Jag kanske skulle hälpa handen först. Jag kan göra lite så här. Alltså jag brukar aldrig ha foundation. Så det här är liksom inte min stora mitt område egentligen. Nu kör vi. Ser ni att det här är 10 lager? Jag kommer liksom inte ens in, jag vill ta in hela vägen i hårbotten. Också. 20 lager och det ser så sjukt kakigt ut. Men gud, ser ni? Hör upp min panna, eller? Det är snyggt. Och jag har 80 lager kvar. Så har jag på 50 lager foundation. Och... inte jättesnyggt. Någonstans under mitten processen så bytte jag till en sån här borste. En liten kompakt borste från... fake real techniques, för att när man hade beauty blender då så här kladdade det ut sig typ, eller det är så här, det här blir mycket mer kompakt. Jag tror jag avbryter den här videon på 50 lager, för att alltså, det här kommer inte gå. Jag brukar inte ens ha ett lager foundation. Jag brukar aldrig ha foundation. Jag kanske har lite concealer under ögonen under vinterperioden, men inte under sommar. Jag har aldrig någon bas. Alltså om jag skulle ha 100, vad för fan, redan på så här 12 lager då började det klia som fan. Och oj, ser du, nu blev det så lite utmätt bara för att jag... men eftersom jag använder en borste så är det liksom lite linjer också under ansiktet. Men det var svårt att liksom blanda ut det här. Åh, för fan alltså, kakigt, men helvete. Det blev det snyggt, eller? Tycker ni? Så, det här är så jävla sjukt. Alltså, bara hur äcklig den här borsten är. Den här var liksom fin och kompakt innan. Och så ser ni min hand här. Hur den är. Nu kommer vi till den roliga delen och ta bort det här. That was unforgettable. I wanna do it again. You're crazy like an animal. And I don't want it to end. Tell me all your dreams in darkest fantasy. Alltså jag har så här dålig hy av det här, nu blir jag fan lack alltså. Jag har alltid haft bra hy, därför jag har aldrig provat använda foundation. Oj. Next! Jag har ett tydligt minne utav så här en kväll när jag var hemma hos Hanna, min kusin, ni vet. Och så skulle vi sminka varandra som 40, såhär. Hon sminkade mig, för Hanna alltid varit så här mycket bättre än mig på att sminka och så här vad som är snyggt mode och hårfrisyr och sånt. Så fick jag alltid fixa mig när jag var hemma hos Hanna. Och när jag kanske var i såhär 5-6an. Hon såhär sminkade mig som en 14 och kom hem sen. Då tog jag verkligen såhär typ 4 pads. Med såhär grepp och tog bort all foundation. Nu tror jag att allt är borta om jag ska vara ärlig. Det gick rätt snabbt. Det här är ju skönare att ta bort
eller 100 lager mascara. Jag känner mig lite besviken att jag inte klarade 100 lager, men 15 lager för räcker. Jag får 100 lager en annan gång. Jag är lite mer insatt i foundation. Det kliar jättemycket i mitt ansikte just nu. Åh, fy fan, det var kliar sönder. Hoppas i alla fall att ni tycker om den här videon och att ni själva provar det här. Ifall ni provar det här får ni jättegärna liksom lägga upp någon bild och tagga på Instagram, för jag vill gärna se. Jag har inte Twitter, men eller jag har inte ens appen liksom. Nu ska jag sätta den här borsten och låta mitt ansikte andas. Hoppas vi ses snart. Puss och kram. Hejdå.